morgon och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag bjuda på någonting som jag tycker är väldigt gott. Och det är speciellt sedan åren jag bodde i London. Jag ska nämligen göra en indisk curry. Men inte vilken indisk curry som helst. För jag kommer nämligen ha i jättegoda indiska köttbullar i de här. Som jag kommer koka i såsen som frikadeller för att göra det enkelt och smarrigt hemma hos er. Köttbullarna, de gör jag med bas av lammfärs, så de kommer jag smaksätta med vitlök, ingefära och rödlök. Och det kommer också vara i garam masala, för garam masala har nämligen massor med goda kryddor så att man slipper hålla på med alla burkarna själv, så har man bara en. Sen kommer jag dessutom då göra den här goda currysåsen där jag då kör cashewnötter, råa cashewnötter med varmt vatten i en mixer så det blir som en lite krämig mjölk. Och sen så kommer jag också ha i curry, där kommer vara chilipulver och så kommer det vara också garam masala igen för alla de här kryddornas skull. Och sen så kommer det också smaksättas med tomat, det kommer vara i smör och ja, men ni hör ju bara hur gott det här kommer att bli. Lite hemligheten med denna goda curryn är krämigheten och det får jag genom tre komponenter. Det ena är grädde, såklart. Det andra är smör och sen så är det också cashewnötter. Och de kommer jag mixa här i med riktigt skållande hett vatten och det ska vara varmt för att det hjälper själva den här cashewnötsmjölken eller grädden att bli ännu krämigare. Och så kommer jag också skiva ingefära och lägga i tillsammans med vitlöken så får vi den smaksatt redan där. Kryddorna för att komma till sin rätt, de behöver komma ner här i smöret tillsammans med löken. Och här har jag då curry, garam masala och milt chilipulver. Och då bara går detta ner på löken och sen så bara vänder jag runt snabbt. När kryddorna har varit i ungefär en halv minut så ska även tomatpurén i och bli snabbt rostad. Och sen ska jag i med krossade tomater och grädde. Och glöm för guds skull inte den här krämen av cashewnötter med ingefära och vitlök, för det är det som är pricken över i. Har vi då mina mustiga indiska köttbullar i den fantastiskt krämiga, goda tikka masala-såsen. Serveras med basmati-ris, kanske en bit naanbröd och en klick yoghurt. Det här är en underbar middag, mina vänner. Så in på köket.se, leta upp receptet och laga genast. Ha en fin dag! Hejdå!